Tusen takk, så hyggelig å være tilbake. Jeg husker scenen som mye større, og folken som enda flere, men det var vel bare det der ruset når vi tog imot det der uventede priset som årets innovasjonskommun sist år. Jeg vil også bare begynne med å si at det hyggelig å være i Arendal, for jeg har bare positive minner av Arendal. Det var varmt forra året, veldig varmt, særskilt når du reser oppifra polarcirkeln och ner. Och så var det så hyggeligt att bli mött på en sån strålande dag. Sen så är det en sak till idag som är lite speciellt och positivt. Det är att jag får chansen att fira Sveriges nationaldag med en 400 människor eller vad det är som sitter här. Med att snacka gott svorsk för docker idag. Jag ska börja med att bara visa den filmen som vi för sista dagen kan kalla oss årets innovationskommun. För imorgon så har vi ju anledning att räcka över priset till nästa. Men nu har vi den sista chansen här, sen kommer denna filmen gå i arkivet till Trena kommun. Alla vällyckade innovationer tar utgångspunkt i ett reellt, konkret behov. Det är så viktigt att vi klarar att finna ut vilka behov som faktiskt finns där ute och kan faktiskt identifiera områden som är svårt viktiga att ta tag i och innovera. Folk har bott här i Träna i 9000 år och klarat att överleva och utvecklas med tiden och dess utfordringar. Och det är precis vad vi behöver nu också. Vi måste hela tiden tänka nytt för att utvecklas. Det var inte så kul att vara för att träna då. Men efter att vi fick festivalen så har vi något att snacka om och något att vara känt för. Det där var det. Det hela samfundet så festivalen var ju, vi kom ju på ett ideellt tidspunkt kan du säga för att den fick ju upp aktiviteten igen. Det är många som har många hjärn i elden det är det. Jag har själv bott på Träna i 20 år i år. Syns att Träna är en fantastisk ö. Det är ett folkeslag som tar emot nya folk med öppna armar. Du blir inkluderat väldigt fort och det var lite tryggt att ha unga som växer upp på Träna. Ofta så tränger ju folk lite hjälp med att finna ut vad det är man faktiskt vill göra eller finna ut måten att ta det där steget som man behöver ta för att förverkliga något man kanske har gått och tänkt på. Då blir det på ett sätt viktigt att rama in de möjligheterna som finns och göra det enkelt för folk att genomföra det de drömmer om och vill genomföra här. Jag jobbar som med ett hotell här ute och kommer det på plats så kommer hela samfundet att växa på det. Och jag får hoppas det kommer upp fort för turisterna står i kö för att komma hit. Men de har ingen plats att bo. Fingertarn her oppe på Trena og selvværd er utrolig flot. Den har fantastisk kvalitet. Et av vores mål er å få folk til å bruke tang og tare på samme måde som man bygger løk. Jeg tror alle ved at vi er her og hva vi driver med. Folk er nysgerrige, folk ønsker å hjelpe til, og kommunen har vært veldig støttende. Jeg bruker å si at Trena er jo vår verdensnavle. Vi kan ikke tenke oss til å bo noen annen plass. Så hyggligt. Jag har också lovat ordförare att jag ska ta alla chanser jag kan till att förmedla att detta är årets innovationskommun. Så för sista gången årets innovationskommun är. Hurra. Men till min liksom huvudpoäng. Jag tror att det är viktigt att vara här idag. Vi kan känna oss ganska ödmjuka som landets tredje minsta kommune att få vara med i de här sammanhangen. Men syns att det är viktigt att lyfta en sak på agendan och det är väl det här spörsmålet som står överst på mitt skrivbord. Är det bara storbyarna som är innovativa eller kan små städer också vara rollmodeller för innovation och utveckling? Före jag flyttade till Träna så jobbade jag i Malmö med innovation och utveckling i storbysammanhang. Och kanske i någon av de filmerna som vi såg helt i starten som han, politiken, som jag inte huskar namnet på, snackade om, Öystein, ja.
Där man såg Malmö och brännande bilar och sånt i bakgrunden. Men innovation och utveckling är inte bara att titta på de stora utfordringarna som finns och försöka lösa de problemen där de är. Det kan lika gärna vara så att innovation och utveckling leds och drivs på små platser, i små testbäddar eller i områden som definieras som extra lämpliga för att få pröva ut ting. Och vi vet att detta landet är långt och att det inte bara är de stora platserna som är ledande och som sätter normen för hur det ska vara i resten av landet. Men att by och bygd, storby eller glesastråk kan kika på varandra och låna det bästa man har för varandra. Det tror jag är nyckeln för framgång i om hela landet ska leva. Träna har 456 inbyggare. Så vi är omtrent lika många som det sitter här. Och det gör det ju grejt att kunna prata med varandra. Att se varandra. Att också se när någon är alene eller inte har det gott. Men att också kunna fånga upp de goda idéer som finns. Vi har inga skravlekoppar, men det skravlas kanske ibland allt för mycket. På gott och ont. Landet, eller Träna kallas landets äldsta fiskevär. Och det har att göra med en historia där man har levt av fisk som näring huvudsakligen i många tusenvis av år. Men, och när jag kom till Träna så tänkte jag att ja, det var en fin slogan man har, att man är landets äldsta någonting. Men det är också fint att sätta historien lite i paritet med vad vi har framöver och inte bara luta sig tillbaka och vara stolt över någonting som har varit, att man är landets äldsta någonting. Vi ska också vara landets nyaste eller coolaste eller modernaste eller vad det nu kan vara. Och det tror jag vi har visat sedan 16 år tillbaka när Tränarfestivalen har satt sitt präg på kommunen och på platsen. Jag vet inte hur många av er som har varit på Träna. Är det någon som har varit där? Det är några händer i luften. Men kanske att era ungdomar känner till Tränarfestivalen. Och så är vi ju fortsatt ett stenålderssamfund. Så må ta ett par ord om detta. Men när man pratar om innovation och utveckling så pratar vi sällan om historia. Det jag skulle vilja lyfta fram här, det är den genstanden, den historiska genstanden som ni ser på skärmen, och det är en fiskekrok, en beinangel, och det är en sån som man har funnit i grottan på Sanna på våra öar. En av de äldsta bevisen på att här flyttade folk, här bosatte sig folk, och de har levt och utvecklats med tiden, uppfunnit nya redskap som har gjort deras näringsliv och deras idéer ännu mer effektiva för att de ska kunna överleva och utvecklas. Och när vi ser på den här idag så pratar vi bara om den utifrån historia. Vi pratar inte om det utifrån att det faktiskt är en innovation. Men ska vi prata by och bygd och små skalor och stora skalor så måste vi också vara lite nöje med vilka ord vi använder. Det är inte alla tränvärningar som känner att ordet innovation är någonting som de går och håller på med varje dag. Men utveckling av deras bedrifter, utveckling av fiskeriet, och detta har man en relation till. Så om det kallas innovation eller nyskapning eller utveckling eller vad det nu är, det är bara olika spänstiga namn på ting vi håller på med. Och snackar man innovation och utveckling så skulle jag också vilja visa den här bilden. Det här är den gamla kyrkkällaren, den gamla grottan där man gjorde de här stenålderfynden. Och det är också där som kulturminnet på Träna förmedlas som allra bäst. Här drar man på tur och utflykt, och det har man gjort i alla tider. Den här familjen eller sällskapet som är på tur till kyrkkällaren i 1940. Vad hade de för tankar om framtiden? Vad var det de tänkte var viktigt utifrån att utveckla deras samtid, eller som de sa till deras barn att de skulle satsa på? I krigstider, vad såg man sin plats, sin nation i den stora världen, och vad tänkte man om framtiden? Sa de till sina barn att de skulle satsa på fiskeri och fortsätta med det fiskebondelivet som man hade? Eller tänkte de liksom att men du, börja med det här med, i framtiden kommer vi prata om appar. Det är kanske bra att du satsar på en sån business, min son. Och kunde de tänka sig att det efter bara några decennier skulle se ut så här på akkurat den platsen? Förmodligen hade de inte kunnat tänka sig att detta bildet, att en festival
skulle locka 5000 människor att komma till Träna och liksom tiodubbla inbyggarantalet för en veckas tid när deras barn, barnbarn var unga och verksamma. Kanske sa de inte till sina barn att de skulle satsa på festivalmanagement som framtidsyrke. Vi kan aldrig veta vad nästa innovation är eller inom vilket fält vi ska utvecklas. Men vi kan tillrättalägga för att det ska kunna ske. Vi kan vara duktiga på att fånga upp ting, säga ja, våga experimentera och låta andra bana vägen för att de nyaste, coolaste tingen ska kunna ske framöver. Viktigt att titta tillbaka till historien men också viktigt att se vad som sker och spåna framöver. Tränarfestivalen har gjort att Träna vart år är med om en slags superurbanisering där vi växer då 10 gånger befolkningsantalet. Och det är en väldigt hygglig övelse. Vi tränar liksom på att säga ja till allt och vara beredd på det mesta och blanda fiskare med hipsters och alla målgrupper. Och så tränar vi på söndagen efter Tränarfestivalen på en sån superavfolkning på hur det ser ut när det är depopulation. In total. Men jag ska försöka förmedla ett par exempel på vad som sker de andra 360 dagarna i året och hur man kan jobba med lite andra olika perspektiv för att få ting till att ske. Inte bara utifrån ett festivalsammanhang men också det vardagliga, dagliga livet. Jag är utvecklingschef i kommunen och har ju mest fokus på de 360 dagarna där det inte redan är fullt på boligmarknaden. Ett exempel som alla kommuner förhåller sig till är detta med bostadsattraktivitet. Vad är det som gör att det är attraktivt att bara flytta till en plats, bli varande på en plats, etablera sig och så vidare. När jag kom till Träna fanns det en räcke tomma hus. Jag kunde välja vilket av dem jag ville ha. Jag flyttade till Träna och hade naturligtvis researchat innan jag kom dit. Och jag hade inte sett att det fanns några hus. Så jag var liksom bekymrad för hur skulle min vardagliga situation vara. Men så såg jag när jag kom dit att här fanns det ju hyggliga, trevliga, arkitektritade, fina boliger. Ja, sa rådman, du kan välja vilket du vill ha dem. Men hur kom det sig att jag inte har sett dem här på hemsidan eller någonstans när jag googlat? Jag hade sett någon tidigare illustration, någon idéskiss på såna här. Men tänkte jag som har jobbat med byutveckling vet att illustrationer och visualiseringar av häftiga arkitekturprojekt, de kan gott ligga i många decennier innan det blir någonting av det. Och det som då blir av det, det är liksom en liten sån här, ja, förkrympt version av någonting väldigt spänstigt. Men de stod där, nästan likadana så som på skisserna. Och jag kunde välja vilket jag vill ha. Så frågade jag rådman, men nu kommer det sig att jag inte har funnit någon information om detta? Nej, säger han, men alla som bor här vet ju om att de finns. Ja, och det är sant. Och jag ska inte göra när av honom eller det. Det var säkert bara någonting han sa, hemsidan var inte uppdaterad. Liksom. Men det fick mig att tänka att vi kanske inte är så duktiga på att förmedla det vi har utåt till andra målgrupper. De som bor på Träna hade ju naturligtvis redan sina egna hus och bodde säkert gott i dem. Så vi startade ett projekt, ett testprojekt, där vi sa att okej, vi tar en av de här boligarna, gör det om till ett testträna, ett slags artist in residence kallar vi det. Inviterade brett, kom, sök om att få uppehåll i den här kommunen. Testa hur det är att bo här. Ta med dig ett projekt, ta med dig någonting att göra. Ta med dig en familj om du vill. Eller rätta dating skills. Och testa ut kommunen. Och sen dess, det var bara ett test från början. Nu har vi hållit på med detta i 4 år, 3,5-4 år. Och istället för att liksom få de här avfolkningsöverskrifterna så fick vi andra typer av överskrifter. Och vi har utvecklat konceptet till att gälla många fler målgrupper än bara konstnärer och liknande. Så detta handlar om att blanda folk, blanda resurser utifrån med kompetenser och lokala inifrån. För av det kan man få liksom spänstiga etableringar kring tang och tare, som ni såg på filmen. Man kan få internationella, multinationella företag till att komma och använda Träna som en test för att göra urban lighting-projekt. Very urban, Träna. Och man kan utveckla inkubatorer för unga fiskare som vill etablera sig. Men allt detta kräver att man jobbar med mångfald, att man inviterar brett, låter både lokala
engasjerte, men også ser hvilket publikum og et interessefelt man har der ute til å komme og jobbe sammen. For vi er ikke bare locals på Træna, vi er også alle de her andre målgrupperne som kan komme og bidra. Så avslutningsvis, det er ikke folk. Det er folk som skaper steder, ikke bare gjennom sitt antall, men også ved sine holdninger og handlinger. Så, tusen takk for meg.